att vi jobbar med för små planer. Alltså, och därmed också för små sammanhang. Om vi ser att vi inom Stockholm-Uppsala, som är mest genom Sulst och känner den regionen bättre, så kan man säga att här finns det då en 400-500 små företag. Om man skulle kunna få de företagen att tänka lite större, då kanske de skulle kunna gå ihop och samarbeta betydligt mer. Jag menar, en massa småföretag håller på med diagnostik exempelvis och tar fram nya analyter och diagnostisera nya sjukdomar och så vidare. Om de kunde gå tillsammans och tänka, okej, jag svarar för det här lilla röret, så får du ta det där och så där. Men tillsammans så har vi möjlighet att bli en starkare organisation för att kunna exportera den här kunskapen i de här testerna eller vad det kan vara, och etablera ett internationellt företag inom testverksamhet och så vidare.